Kul också om jag är lite skummig kanske. Kolla vad skumt! Kan jag sitta så? Ja. Hej alla, det är jag som är Hanna. Och i mitt program Hanna badar med kändis så har jag fått massor av frågor om vilket badskum använder ni egentligen? Ni har så himla fint skum. Och det här programmet, då har vi en sån här tv-skummaskin som skapar allt det här. Men det finns även bra skum som man kan använda hemma. Och det ska vi testa idag. För att hjälpa mig med det här har jag tagit hit Rea-gänget. Hej! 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 Pierre och Grim. Och ni har testat massa grejer innan. Ja. Ja. Vad är det ni har testat? Alltså allt från glassar till typ så här vanliga typ juice, allt men... Godis. Mm-hmm. Ja. Mycket grejer som man kan äta med andra ord. Ja. Men skum ska man väl inte äta? Nej, det är nog inte så bra. Vad är det värsta ni har testat då? För mig är det surströmming. Vad hände då? Nej, men jag fick spadet i ansiktet. Ja. Vad är det bästa ni har testat då? Ja, men det kanske var glasstestet. Ja. Blev ni inte mätta? Alltså hur många glassar åt ni? Alltså, man, jo, det blev ju ingen middag efter det. 15 olika glassar, ändå lyxigt jobb. Ja, men precis. Men idag ska vi testa skum. Ja. Har ni bra koll på badskum? Faktiskt inte, men det kommer jag att få efter det här. Tycker ni att det här är ett bra badskum? Ja, men det här är ju bra. Men ett badskum, hur ska det vara? Ska det vara liksom fluffigt eller ska det vara platt? Ska det lukta äckligt? Ska det lukta gott? Det ska ju vara fluffigt såklart. Ja, det är, fluffigt och lukta gott. Det är det som är det bästa med badskum. Vad ska vi göra idag? Ni får berätta. Ja, vi ska alltså testa tre olika badskum. Och vi ska börja med Rituals, så den är alltså dyrast. Sen ska vi testa Bamse som är mitt emellan. Och till sist Aroma som är billigast. Så Grim, hur ska vi testa de här då? Ja, först ska vi börja med att se vilken som ger mest skum. Och sen så ska vi kolla vilken som doftar bäst. Viktigt. Mm-hmm. Och sen så ska vi testa vilket skum som ger det bästa skumskägget. Och sen så ska vi testa vilket av dem som håller längst. För man vill kunna bada länge va? Ja. Mm-hmm. Ska vi fylla dem med vatten nu? Ja. Tjo! Nu börjar vi testet. Tjo! Jag känner redan nu att det här luktar gott. Eller var det den där kanske? Och den här luktar jättegott. Den här luktar också gott. Den luktar godis. Den är inte så full. Vänta. Ja, vad luktar den? Nej men gud! Typ. Vi måste ha hjälp! Vad sekt det där var. Ja. Nu ska vi fylla på de här. Och det gör vi med bra tryck i den där duschslangen. Ja, nu kör vi. Jag är redo. Ja, men det blir skum. Ja! Oj. Ja, vi kan genast på en gång se vad som hände. Vad är den första kategorin vi ska kolla på? Det är hur mycket skum man får och det är väl ganska självklart att det är Aroma, den billigaste som exakt. Och har Rituals, fått mest. Den dyraste som har fått minst. Ja, det blir alltid så. Ändå intressant slutsats tycker jag. Vad får den där? Mellan 1 och 5 då? Ja, den får en 5. Ja. En 3 kanske. Den, ja, en 1. Jag tycker nästan synd om den och ger den bara en 1. En och en halva får den av mig. Ja. Eller ska vi komma överens då? Ja, vi kommer överens om en. Vi kan halv, vi gör det. Okej. Nu så ska vi kolla hur de doftar. Ska vi börja dofta på den här? Ja. Mm. Lillskummet. Ja, fjuttiga. Det är farbror. Jag får ju skum i näsan. Bravo, Grim. Jag tycker det här luktar som en pappa. Som en pappa. En sån här gammal gud. Ja. Ja, jag tyckte det luktade tvål, men det kanske bara jag. Ja, inte så mycket då. Inte så mycket. Inget jag skulle vilja bada med. Typ. Nej. Den här då? Den tyckte inte jag luktade så mycket. Men den luktade. Men det luktar ju lite som Bamse. Alltså om Bamse skulle lukta något så skulle den lukta så här. Tror du? Ja. Tror du? Ja, men det här luktar lite sött. Ja, men det är lite sött. Den är bättre. Ja, den är bättre. Ja. Och så den här då? Oj, den här. Åh, den här luktade jättegod. Den var jättegod. Den här luktar blomma. Mm. Mm. Ja, blomma. Vi verkar överens i alla fall. Ja. Det måste lukta igen. Det är supergott. Den var jättegod. Vad tycker du att det luktar som? Lite såhär gelébjörn. Ah! Ja, faktiskt. Mm. Det kan jag hålla med om. Sutt. Men ganska mycket. Jag tycker att den luktar mest. Ja. Pruttade du nu? Nej. Erkänn fjärde pruttade. Jag tror att det var dina badbyxor som hade luktat. Men gud, det kan jag också göra kanske. Ja. Ska vi betygsätta? Ja, det tycker jag. Men det är väl typ samma som förra. Ja, den här får typ 5 tycker jag. Ja. Jag tycker nästan den doftade mer än den.
Jo, den doftade. För den här försvann doften ganska snabbt. Ja. Jag kände när man hällde i, men sen försvann det. Ja, 2, 3. 5, 2, 3. Ja, nu har vi fyllt på lite mer vatten och lite mer skum. Ja. Och vi ser att resultatet håller i sig. Det är den här som har fortfarande mest skum. Ja. Mm-hmm. Och vad ska vi göra nu? Nu ska vi se hur bra de håller. Vi ska göra lite skumskägg. Mm. Alltså man kan ju inte bada utan att göra skumskägg. Nej. Vad är kriterierna för ett riktigt bra skägg? Vad ska man tänka på? Det måste vara stort. Ja, stort? Stort, fluffigt. Det här handlar ju också om teknik. Ja. Du kör en liten skepparkrans där. Ja, jag känner det. Ja, du... Men jag har ju farbrorskummet så jag måste ju köra på nu. Jag tycker det här är jättefluffigt. Jag tycker mitt inte fastnar. Jag vet inte om det beror på mig eller skummet. Det känns mer som att jag får en skäggstubb. Det här var ju skitbra. Grim tycker fastna. Ja. Ja. Grim, du... Jag tycker att ditt... Jag ser ju inte... Ja, nu fick du en riktigt bra liten topp där. Det är svårt, man ser inte sig själv så jag kan inte bedöma. Men hur tycker ni att mitt ser ut? Alltså, det är tveksamt. Riktigt tveksam. Det är liksom bara en liten plupp här borta. Okej. Ja. Jag tycker Grims, ditt är bra. Ja. Mitt är bra. Ja. Men det kanske försvinner efter ett tag, jag vet inte. Jag skulle nog säga att Pierre's... Fast lite bredare. Men din är nästan liksom tjockare, det är längre sin din haka. Jag är ledsen att säga, men jag tror ändå att det här är bäst. Mm, jag tror också det. Alltså, jag ser inte mig själv, men... Nej, men du har lyckats. Ja. Mm, tack. Jag är riktigt du har lyckats med ditt skäggeri. Jag ska ge dig en 4. Mm. Eller 5. Ja, en 4. Eller vad tror du? Ja, jag tycker också en 4. Vad får Grim då? Han kanske får en 3. Och du får nog en 1. En 1? Ja. Aj då, aj då. Okej, då har det alltså gått en kvart. Ja. Och skummet ser fortfarande ganska okej ut, va? Vilket... Hur går det för den här då? Vi får börja här. Alltså den har ju krympt, of course. Men alltså, den har ju blivit lite, vad ska man säga, mjukare. Och det vill man inte att det ska bli, men det blir ju nu såklart. Och den här, bamseskummet? Mm, det här var ju bättre. Ja. Typ. Den har bättre. Samma konsistens. Typ. Den har hållit. Och hur har det gått med den här då? Har den sjunkit lite mer än den här? Jag tror det. Men, vad tror ni? Är den här sämre än den här då? Mm. Det känns som att den där är blötare. Men det känns som att den där har liksom bubblorna är mindre på den. De här är lite större bubblor typ. Mm. Och jag vet inte om det är bra eller dåligt. Jag tycker det är dåligt faktiskt. Du tycker att det är dåligt. Vilket skum höll alltså bäst tycker ni? Ja, bamseskum. Bra, jag gillar också det. Det höll bäst. Mm. Och sen Deva. Mm. Ja. Och så sist det. Ja. Ja. Ja, så vad ska vi ge då? Då ger vi det här en 5, ja. Eller? Mm. Och sen det här kanske en... 2, typ. 2, 3. Mm. 2,5. Och den där... 1 då. Mm. Så vi börjar här då. Vad fick den här ifall vi räknar ihop alla våra poäng? Alla poäng så fick Rituals 8,5 poäng. Och Bamse fick 11 poäng totalt. Aroma fick 16,5 poäng totalt. Så jag tror att vi har vinnare. Vi har en vinnare. Ja, vi har en vinnare. Hur känns det? Skumt. Det var ju ett intressant resultat ändå. Mm. Ja. Men det dyraste var sämst. Exakt. Ja. Och billigast bäst. Ja. Som alla våra tester. Så man behöver ju inte köpa det dyraste. Nej. I mitt bad, där använde jag ju någonting helt annat. Jag använde ju en tv-skummaskin, va? Skumdisco! Vilket betyg skulle det här skummet få, då? 5. 5 av 5, helt klart. Ja. Jag skulle ge det 10 av 5. Men ska vi säga hej då? Ja, det gör vi. Hej då, alla! Hej då! Hej då! Skumma på! Hej då! Kolla, det är så lätt! Som moln! Wee! Jag vill bo här.